allt för film. Chasing rich, baby. Här är dinögonen. Upp. Vad sa du? Det kan nog vara. Jag tycker här räknar varvet jag bakom. Jag undrar om the handbrams. Jo. Jo. Kun måste lägga en större turbon och ta 1000 häst på sådana. Men ska jag kunna vara förvedd om vad det var något inte var det helt som det ska vara. För du kan ju som ställa ganska mycket så just om man lägger tid så är det lite jävlas med det kedju och allting. Och med förr har varit så. Ja, tack.
Koda. Det var förr. Jag har gjort 1000 varv. Bettare nästan. Det vet jag vad som hände. Det var ju nybyggd då. Höger kom nu. Det borde vara höger. Kan vara. Det beror ju lite på hur. Nej, det toppar man inte av och mycket man. Nästan 580 på 1,5. Det var här. Om man ska veta om man har gjort ska vara riktigt bra. Nu har vi tagit den sista. Han ger du 680 på 2,1 ungefär. Den har blivit sänkta kosten. Det här oplana. Block är väl bara plana en gång. Det är samma toppe. Toppen flyttar över bara. Det är som ibland, man ska inte slut snart. Goff. Skoda, vad satan? Vad hände det då? Har det bränt igenom? Det är ju eldarna. Är det riktigt igenom? Så då har vi några ström till det. Tror jag kommer lite tvättkörd hit. Kandidenan har gjort något med det mesta. Hur mycket har vi vatten i det med det? Cylinders då. Jag får inte hem utan 700. Får storpojkar visa hur man gör det här för jag har aldrig gjort det. Hur gör man det här nu då? Bladen åt emellan så bra. Och det är ganska fan till vriden. Det är fan så mycket bättre. Men hejna fel, får ju 0,6 hästar. Och jag har inte visat pojkan nu.